Kan du komma hit och utslag på den här? Ja, bra! Vad gör du utslag? Ja. Jag ser ingenting här. Nej, men du... Kom igen då! Kör lite starkare! Bra! Ja. Ännu starkare! Det där räcker inte. Kom igen. Bra. Ja, han är där nu. Kan du gå upp på tre då? Gå upp på tre.